Hej och välkommen tillbaka. Det här är Nick Agrian. Jag ska lösa alla uppgifter som finns i Holmströms matte 2-böcker. Ja, det handlar om potenser med rationella exponenter. Så det handlar denna gången handlar om rationella exponenter. Så pratar vi om den här. Till exempel i formelbladet så står det så här. A upphöjt till 1 genom n är lika med ruten, n ruten ur a. Okay. Det är den som vi ska prata. Men innan dessa så har ni lärt er att om vi multiplicerar eller kanske de har använt x och y-eran. Ja, jag ska använda x och y där. Om vi multiplicerar samma bas med exponenter så adderar vi exponenter istället. Bara repetera lite. Och sen om vi dividerar så subtraherar vi exponenterna istället. Den här är exempel på den här är 2 upphöjt till 4. Multiplicerar med 2 upphöjt till 2. Så har vi 4 i stegen 2 år där och 2 i stegen 2 år där. Så har vi 2 upphöjt till 6. Här är det 2 upphöjt till 4 dividerat med 2 upphöjt till 2. Så har vi 4 stycken där. Vi kan göra så här. 2 gånger 2 gånger 2 gånger 2 dividerat med 2 gånger 2. Så de 2 där, 2 stycken 2 år, försvinner. Så har vi 2 upphöjt till 2. Och det är exakt samma att göra så här. 2 upphöjt till 4 minus 2. Okej? Den här också är viktigt. Förlåt. A upphöjt till 0. Det är ju 1. Alla siffror upphöjt till 0 är lika med 1. Varför det? Till exempel den här. Vi har 2 upphöjt till 2. Dividerar med 2 upphöjt till 2. Alltså, täljaren och nämnaren är lika. Det här är ju 1. När täljaren och nämnaren är lika så är det 1. Det är också samma sak när vi gör 2 minus 2 där. Då har vi 2 upphöjt till 0. Och den här 2 upphöjt till 0 är exakt samma som 1. Okej? Så alla tal upphöjt till 0 är lika med 1. Och alla som har rationella exponenter är lika med den här. Okej? Den här kanske är viktigt också. Därför det är matte 2. Den här. Och då har vi a upphöjt till x. Multiplicerar med y. Vi ska ge exempel på den. Så har vi 2 upphöjt till 4. Upphöjt till 2. Det här betyder att vi har 2 upphöjt till 4. Multiplicerar med 2 upphöjt till 4 på grund av den här 2 där då. Då vet vi redan att det är 2 upphöjt till 8. Eller ni kan göra 2 upphöjt till 4. Multiplicerar med 2. Och så multiplicera in istället de exponenterna. De kanske är viktiga just nu. Eller kanske finns mer. Till exempel den här. A genom B upphöjt till x. Det är lika som A upphöjt till x genom B upphöjt till x. Samma sak med multiplikation. A multiplicerar med B upphöjt till x är lika med A upphöjt till x, B upphöjt till x. De är viktiga att minnas. Titta på exemplen då. Några exempel. 3 upphöjt till 4, beräkna följande potenser utan att använda räknare. Så har vi vanlig fel här är att de skriver så här 3 multiplicerat med 4 är lika med 12. Den där är fel. Okej? Okay? Fel, ser vi. Det här betyder 3 multiplicerat med 3 multiplicerat med 3 multiplicerat med 3. Som är, den här är 9, den där är 9, 81. Okej? Okay? Ja, just det. Den här, jag ska berätta först om den här negativa exponenter. Så har vi a upphöjt till negativ x är lika med a genom a upphöjt till, nej, 1 genom a upphöjt till x. Jag ska berätta varför.
till exempel att 2 upphöjt till 2 genom 2 upphöjt till 4, så har vi 2 upphöjt till 2 minus 4 som vi har gjort innan. Okej? Då har vi 2 upphöjt till negativ 2. Men om jag skulle expandera den, 2 multiplicera med 2 och sen 2 multiplicera med 2 multiplicera med 2 multiplicera med 2. Den här blir 1, alltså där uppe blir 1. Sen har jag 2 upphöjt till 2. Ser ni att det blir den här positiv? Och om den är i täljaren, då är det negativ. Men sparkar vi där nere, alltså 2an då, så exponenten blir positiv. Samma sak som jag har berättat här. Okej, det är samma sak med den här. 10 upphöjt till negativ 3 är samma sak som 1 genom 10 upphöjt till 3. Alltså 1 genom 1000 eller 0,001. Därför man måste flytta kammatecken 3 gånger. Okej? Så det går bra den här svaret här redan. 1 genom 1000 eller 0,001. C. 16 upphöjt till 0. Som vi har sagt innan. Alla tal upphöjt till 0 är 1. Så det här är 1. D. Sorry. 5 upphöjt till negativ 1. Är vi 1 genom 5 upphöjt till 1. Eller bara en femtedel. Eller 0,2.